hur många massabilar tror ni kommer gå för att lägga den här korten? Christer ska stoppa trafiken så jag skickar trafiken på fel sida. Han håller på den här sidan här och så. Här kan jag skicka trafiken på fel sida efter. Ja, då, vänta. Ja, okej. Ja, men det kommer att backa.